Vad menar han med en örn? Finns det någon som har tatuerat en örn? Ja, jag har en stor här på armen. Wow. Jag ramlar baklänges här. Har han en faderlig energi runt om dig? Så. Ja. Ja, han ritar ett enormt stort hjärta runt om dig. Finns det också en... Har du en bror, förresten? Ja. Och kan du förstå att den bron har han flyttat längre bort? Ja, han har flyttat ganska långt bort, ja. Oh, gud. Ja, för pappa, det här är din pappa. Ja. Ja, han säger det. Han vill bara visa att han är med, förstår du? Okej. Okay. Och vad menar han med en örn? Finns det någon som har tatuerat en örn? Ja, jag har en stor här på armen. Wow. Jag ramlar baklänges här. Vi har inte pratat förut, eller hur? Nej, det är min första livesändning. Så förstå att det här är pappas sätt att visa att det här verkligen är till dig. Han som person, han var väldigt aktiv, eller hur? Ja, han liksom höll på hela tiden. Ja. Han säger till din, du har en dotter. Ja, hon sitter bredvid. Ja. Vad är det med hennes mage? Alltså, han säger att hon upplever värk i magen. Ja, hon har sökt för gallsten ett antal gånger nu senaste tiden. Ja. Fast jag tycker att det är lite ovant för hennes ålder, låga ålder. Men hon har haft problem med magen. Ja. Ja. Så det är pappas sätt att visa att han finns med. Tror jag. Ja. Han har även trätt igenom era drömmar, säger han. Ja, många gånger. Visa den här, säger han. Och så håller han upp en öl. Visa den här så förstår hon att det är jag. Ja. Eller hur? Ja. Finns det en ring ifrån honom? Ja, det finns det. Ja. Han säger, prata om min ring, säger han. Okej. Okay. Det finns någon som heter Karin. Karin. Ja. Anna Karin, men de säger jämt Karin. Hans lilla syster. Hans lilla syster. Så förstår att han har koll på lilla syster där. Det tror jag faktiskt. Han älskar dig jättemycket. Han kramar om dig. Och hans budskap till dig, det är ta inte livet så allvarligt. Nej. Har ni käkat pannkakor för inte så länge sedan? Ja. Så när ni käkade pannkakor typ igår eller när det var, då var han med. Jo, han tyckte om pannkakor. Ja. Vad är det med hans vänstra arm? Han fick en stroke. Sen blev halvstidigt förlamad. Det gick jättefort. Så den tog väldigt illa. Så han tappade både talet och rörelseförmågan. Så han hamnade i rullstol. Wow. Mm. Wow. I vänster sida då? Mm. Ja. Så förstå att det här är pappa. Mm. Till din dotter där. Så säger han att visst har hon tänkt tanken att börja en kurs eller en utbildning eller så nu. Ja, hundkurs. Ja. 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 Och det är hans sätt att säga, går den här kursen? Okej. Okay. Ja. Går den här kursen? Han vill bara att ni ska vara 100% säkra att det här är han. Ja. Och att han finns med fortfarande i ert liv. Han har alltid sagt att den dagen han dör så ska han komma och spöka för oss. Och det gör han. Det gör han. Är det din toalettstol också som inte spolar ordentligt? Det känns som att det är på vänster spolknapp. Så. Ja, den har blivit lagad nu efter många år. Bra, tack. Ja. Tack. Han var ändå en person som han vill att det ska funka saker och ting. Ja. Mm. Vad är kopplingen till brand? Det var att jag och barnens pappas lägenhet brann ner och det var väldigt kaos. Det var innan vi fick barnen och då flyttade vi hem till han. Så vi bodde där. Mm. Och det är inte allas lägenhet som brinner ner liksom. Nej. Helt nej, precis. Ja, hans kärlek där. Han mår bra nu. Mm. Det här gick så fort. Och anledningen varför han trädde igenom, det är för att... det är för att det gick så fort där. Och han fick liksom ingen... Han fick liksom ingen chans att ta farväl på det sätt han ville. Tror jag. Mm. Har ni haft myrinvasion också? Ja, det har vi jämt.
Ta hand om alla myggor, säger han. Mm, jag gör det. Tusen senaste tack. Senaste dagen som kom slog ett vatten på dem. Nej, aldrig, så. Ja, tusen tack för att du kom in i alla fall. Tusen tack för det.